just från lite mer och styrd. Sen kan ingen skilja dig från Sängabäng. Du är inte det första som har upptäckt likheten, pysan. Inte han går ren om nosen. Åjo, nu. Men du ska ha sett den här kärran kom. Verkar killen tävlingsplöjare från Grödinge. Var en stor smäll. Geografiska studier om potatisåker direkt. Kärran blir lite yster och tappat hjul. Konsten att köra utan hjul inte upptäckt den. Middag, fröken Blomma, middag. Var det Marit att ta fast hjulet? Nej, det var en enkel operation. Det gick utan bedövning. Är pappa kvar på kontoret? Ja, men Konsten går nog ner som helst. Ja, du Loffe, jag skulle egentligen bara önska en glad pingst. Detsamma, pysen. Trevlig pingst, fröken Blomma. Detsamma, herr Lundgren. Herr Larsson. Ja. Var det mycket som var trasigt? Nej, vass. Bara vänster fotsteg och framflygel. Främre stötfångan, vattenpumpen, kylarmanteln, strålkastarna, alla vänster ut. För annars var det inget särskilt. Åh, herre min ge. Och nu fattas ingenting. Jo, vass. Det var lite läsning för folket som ni nog behöver. Läsning för folket? Och herr Larsson, köra bil kan jag förut. Kanske det. Men ta det i alla fall lugnt i pingströken. Det ska inte ni lägga er i. Åja. Visserligen är hänryckningens tid, men det är ingen idé att du lera med snälltåg såna där hållfasta grejer i alla fall. Tänk på det. Jo, det var sant det. KAK ringde mig och bad mig visa er en liten sak. Vadå för sak? Förståndiga ordet där. För de som behöver ta åt sig, ja. Adjö. Glad pingst! Hallå! Marianne! Jaså? Det är du som har lagt beslag på mammas bil? Men pappa, den har jag ju haft ända sedan mamma blev sjuk. Mm. Far du direkt till landet nu? Så gott som, jag ska bara klara av ett par småsaker först. Adjö så länge, passet. Vart åker vi? Till något ställe där det finns en bar. Well, miss. Kör till någon bar då. Mm. Du har inte talat med din mamma än. Nej, du förstår. Jag vill vänta att hon blir alldeles åldrad. Jaha. Du är rädd för att chocken ska bli för kraftig. Det är barn, så det är nu bara. Du känner inte mamma, du? Jag tycker att jag är för ung och gifta mig. Ja. Och när du har åldern inne så får det inte bli med en kontorist. Du tänker väl inte stå och stampa på samma fläck hela livet heller? Nej, det är klart man inte gör. Åh nej, man ska väl bli sin egen så småningom. Ja, det är rätt, Larsson. Framåt ska man, det ska man ge sig tusan på. Jag drar ur med vatten, ja. Vi ska se. Du! Här var det Curre. Vådis här. Pappa glömde att skriva under brevet till Smith & Company. Hur skulle jag kunna klara mig utan det, Eva? Sämre förstås. Mm. Fast Konsum är ju ganska duktig själv också. Säger du det? Det var ju roligt. Nu känner jag mig lugnare. Så det är jag. Nu är det klart, Konsum. Tack. Den modellen har du svårt att se dig mätt på. Hon är min dröm, sir. Dröm? Ja, hon blir nas aldrig något annat. Nej, hörru, du har ingen framåtanda. Tror du jag tänker göra mig löjlig, va? Vad skulle hon se hos en enkel kille som mig? Hon som har en farsa som kan tända cigarrer med 100 lappar. Snack. Häromdagen läste jag i Levande livet om en grevinna som gifte sig med en spårvagnskonduktör. Sånt händer bara böckerna på bio. Full tank! Full tank!
en sån tjusig bil. Ja, den har faktiskt alla den här bilvårens primörer. Alla tiders vrålåg. Det är kirrat. Fröken är visst den enda i familjen Blomberg som inte har körkort. Ja, jag är omodern. Tänker ni inte skaffa er något heller? Jo, men det har inte blivit något av. Så? Ja, jag brukar visserligen ta elever. Men om fröken tänker låta det bli av så ska jag gärna stå till tjänst. Ska inte fröken lära sig köra spårvagn? Nej, hörru, dra dig tillbaka till dina rum. Vad menar han? Inte ett dugg. Jag är snäll, men han är inte riktigt klok. Jag tänk på saken i helgen, fröken. Ja, det ska jag göra. Glad pingst, herr Larsson. Kanske bäst att ta här upp. Glad pingst tillbaks. Ska vi vinna någon spårvägen direkt? Lärde han henne att köra spårvagn? Nej, men hon lovade att tänka på saken. Aj, aj, aj då. Nu ska jag säga. Rubriken har fullkomligt vrålar ut pingstens hänryckning. Helgtrafiken kräver 20 dödsoffer. Ett sånt jämnt anfall då? Och så förfärligt förresten. Ja, åtminstone förfärligt. Ja, ja. Det är många som åker ut i lyxbil och kommer tillbaka i ambulans. Tänk på det du, Marianne. Och du med, Carl Bertil. Man vet väl hur man kör. Visste du det när du körde på spårvagnen? Vad vet du nu om bilkörning? Jag vet att man inte är fullärd, för man har kört åtminstone 1000 mil. 1000 mil? Nej, är det lilla Eva? Jag har kört minst 5000 mil. Och ändå upptäcker jag helt plötsligt att jag sitter i diket då och då. Vad är det för ett snille som har lurat i dig det där? Det har jag läst i tidningen. Och häromdagen stod någonting som precis passar in på dig. De ungdomliga bilisterna är omogna och ansvarslösa och inget glädjeämne på landsvägarna. Och du hör till dem som tror att vrålfart och hänsynslöshet är något duktigt. Är det med det? Är du inte klok? Nej, nej, ta igen er nu lite till mans. Nu fick jag huvudvärk bara för det. Har det annars hänt något upplyftande och småputtrigt? Ingenting annat än dagens förskingringar. Sådana förekommer inte hos oss, du Eva. Nej, pappa kan nog lita på sin personal. Ja, det kan jag. Varför är pappa så säker på det? Därför att jag har ärligt folk i min tjänst. Hur vet pappa det? Därför att jag är en människokännare. Ja, Axel, det finns väl inte många som känner så förfärligt mycket människor som du. Den där Gunnar Lundgren, hur stor lön har han? 500 i månaden, så? Tja, man ser honom ute jämt. Han har egna pengar. Hur kan du veta det? Det har jag hört utav, ja, utav gemensamma bekanta. Varför stirrar ni på mig allihop? De är väl inte allt för gemensamma, de där bekantingarna, va? Usch, vad mamma kan vara larvig ibland. Ja, nu tjafsar vi inte mera. Är du klar nu, Eva? Ja, visst, lilla pappa. Inte ens chefens dotter får komma för sent till kontoret. God morgon. God morgon. God morgon. God morgon. God morgon. Nå, stämmer kassan, Bengtsson? Som vanligt, konsul. Ja, Blomberg Company. Ja, det är jag. Hur mår det? Fint förstås. Ja. Du Gunnar, jag kommer inte stan vid 2-tiden. Kan vi träffas något slag? Du kan väl smita ifrån en halvtimme? Ja, det blir nog svårt. Det blir inte alls. Pappa ska till doktorn med mamma mellan 2 och 3, så det kan vara alldeles lugnt. Ja, då träffas vi på operaterrassen vid 2-tiden. Hej! Det var så sant det. Det var en sak jag glömde tala om för dig. De ringde i lördags från en lånekassa och ville ha upplysningar om dig. Ja, jag lade in en växel där i förra veckan. Kan du inte klara det på din lön, du som är ungkar? Ja, jag har lite extrautgifter. Asså? Har du aldrig det då? Jo, det ska gudarna veta det. Det har jag haft ett helt år nu. Ja, visst, ja, din fru har ju varit sjuk. Hur är det med henne nu förresten? Ja, kvar i Italien. Ja, men nu till sommaren kan hon väl komma hem? Det var ju meningen det, men mina sparslantar är slut, förstår du. Jag är skyldig för henne där nere. Mycket? Ja, tusenlapp.
Hör du... Hurdan är den där lånekassan? Ja, de tar bara småväxlar. Så där på ett par hundra högst. Du, jag tar och kilar ut ett slag. Jo, jag begriper det. Chefen är ju ute. Det är en telefon till dig. Det är hon. Vilken hon, Pysen? Och det är den, vet jag. Drömmarnas tjej. Hallå? Nej, men god dag. Förlåt, vänta ett tag, fröken man. Hallå, ja. Ja, nu kan vi prata i fred. Jag störde väl inte, herr Larsson? Inte alls, fröken. Tvärtom, så mycket som möjligt. Jo, jag tänkte det skulle bli av nu. Ja, jag tänker verkligen ta körkort. Härligt! Vad sa herr Larsson? Nej, jag menar att det ska bli riktigt roligt att få lära fröken Blomberg köra bil. Nära fröken Tild? Jo, jag hade tänkt mig en stund efter middagen varje kväll. Passade herr Larsson en timme eller något sånt där? En timme? Det är alldeles för lite, fröken. Alldeles för lite. Dra åt helsike med det! Ska jag? Förlåt, fröken. Nej, det var en annan idiot som tassade omkring här. Vänta ett tag, va? Ska jag mörda dig? Jag ska bara hämta en bilnyckel. Ja, hämta någon, men hämta någon annanstans. Hallå? Vad var det vi... Vad sa fröken? En timme? Nej, det är alldeles för lite. Två timmar är det allra minsta. Säger herr Larsson det? Ja, då får man väl rätta sig efter det då. Förståndet talar, fröken Blomberg. Förståndet talar. Så var det en annan liten sak också. Har fröken tänkt på söndagarna? Ja, vi måste nog ta vara på dem också. Jajamensan, man ska ta det grundligt. Jag ska lära fröken varenda liten detalj i bilkörning. Fröken ska bli en riktig liten rattkonstnär. Ja, så. Ja, då får vi väl ta söndagarna också då. Avgjort. Och två timmar varje kväll. Och fyra på söndag och helgdagar. Säg, fröken, vi börjar väl ikväll, va? Ja, det är väl bäst det. Okej, då kommer ni ikväll då. Tack så mycket, Blomberg. Tack, tack! Nå, vad sa hon, hörru? Sa? En ängel säger inte, den kvittrar eller sjunger. Alltså var hon klar och bestämt sig det. Rakt på sak, så nu är det kirrat. Vilket då? Lektionerna består. Jag ska lära henne köra, börja redan ikväll. Du, vad är vinkarna? Hinner man hem och dekorera om? Nej, ta det lugnt, klockan är inte fyra. Där är hon inte ner. Du tror att du klarar? Klarar vad? Ja, du förstår, det här är inget vanligt epa-tjack. Det är en fin modell, förstår du. Du måste uppföra dig just. Oroa dig inte, Pysen. Åja, först måste du tänka på snacket och uttrycka det båda. Det måste vara belevad, förstår du? Vad sa du? Belevad? Ja visst, du måste göra ett gott intryck, förstår du? Ja, jag kan ju ta några lektioner utav dig, hörru. Nej, så fin behöver det inte bli. Nej, hörru, ta det alldeles kylslaget. Det ska inte knarra i växellådan. Nå, hur tycker ni jag kör? Inte illa för att hålla i ratten för sjätte gången i livet. Har vi verkligen kört sex kvällar? Ja, fem kvällar och en förmiddag. Det är förmiddag nu. Ni är nöjd med eleven då? Ja då, jag är mycket nöjd med min elev. Ja, han har läst på ordentligt. Ja då, jag kan varenda grej i hela motorn. Ja. Det är bara gasapparat jag är lite osäker på. Det heter inte gasapparat utan förgasare. Förstår. Ska jag lägga in en ny växel, tror jag? Nej, tvärtom, bromsa som inte klipper till spårvagnen där borta. Det heter inte klippa till, utan kollidera. Förlåt. Kan ni trampa på gasen igen, men försiktigt. En
det så trafiktig idag? Ja, det är det alltid den här tiden på lördagarna. Strax för båtdags. Kan vi inte ta och åka utanför stan istället? Ja, då gärna det. Vi kan träna landsvägen då. Då tar vi och kör åt hemhållet till, va? Jag lovar mamma att vara hemma till lunch. Okej. Och så kommer vi överens om en sak från början. Vi håller oss på vägen. Och så lätta lite på gasen. Det är inte på 16 minuter. Ja. Nu smyger vi oss in i den här vänsterkurvan. Men vi håller oss på våran kant. En högerkurva som är ogenomskinlig. Nu skär vi inte den inte. Nej, vi håller oss fortfarande på våran kant. Det är inte dinglar mitt på vägen. Så ja, det är riktigt. Får jag öka farten nu? Ja, men ta det där lugna, va? Är ni rädd? Nej, men jag är bortbjuden på lördag. Får jag köra om den där stigen där borta? Ja, men kraxa först. Kraxa? Ja, kraxa. Jag menar, signalera då. Det ska man alltid göra vid omkörning. Räcker det? Nej, vi ska vänta på svar. Får jag väl kratta en gång till då? Han såg salig ut. Nej, jag menar chauffören. Han kanske njöt av naturen? Nej, jag tror att han har njutit av diverse kaféer, ja. Ja, det är lugna nu, va? Ja. En som är lång. Ska man köra om sådär? Och typ och köpa ditt backkrön? Nass inte. Men det där var en sån där modern motordrulle som skulle stängas in över lördagen och söndagen. Bertil, ja. Min bror ni vet. Ja. Han ska alltid köra sådär fort också. Ja, det är modernt. Jag tycker ni skulle tala med bror, ja. Han vet alldeles för lite om bilkörning för att trampa gas på det där sätt som han gör. Ja, han har legat i många diken. Om ni vrider ratten 3 mm åt höger så slipper vi köra över den där kåken där borta. Ja, det kommer ju fram med livet i behåll. Tack för idag. Tack själv. Säg, vill inte herr Larsson äta lunch med oss? Lunch? Ja, tack. Men är det riktigt lämpligt det? Lämpligt? Hur så? Ja, jag menar, de här krattorna till exempel, de skulle alltid behöva lite manikyr först. De är rena och det räcker. Kom nu bara. Ja, om fröken vill stå risken så. Men ni får nass skylla er själv. Nass? Ja. Vad betyder det? Nass, ja, det betyder nass naturligtvis. Men herr Larsson, ja? Såna där slangbetoningar får ni nass lägga bort. Naturligtvis. Tjena, Nansen. Tjena. Är det dåligt? Nej, lilla Eva, men jag är sjuk. Annars var det rätt. Säg Malsen, jag har herr Larsson med mig till lunch. Vilken herr Larsson? Ja, jag menar, det finns ju så många. Det är en stor familj, Larssons. Han som lär mig köra bil, vet jag. Ja, så han. Den där lilla puttriga saken i garaget. Ja, just han. Ja, jag ska säga till i köket så får han inta sin dejeuné hos flickorna. Men mamma menar väl att han ska äta i köket? Jag kan väl inte bli kanita i hundkojan heller. Men mamma, han ska naturligtvis äta tillsammans med oss i matsalen. Nej men lilla barn, menar du verkligen att... Ja men snälla mamma, det går ju inte annat att han äter i köket. Jag har ju bjudit honom in på lunch. Bjudit, ja. Han är förresten hemskt trevlig. Oj, bromsarna prima nu på kärran.
Ja, bromsarna är prima på kärran. Kärran? Har vi fått en kärra i familjen nu också? Ja, Larsson menar bilen, mamma. Ja, det var väl inte något märkvärdigt. Det uttrycket hör man ju varje dag. Ja, lilla ponken, han hör så mycket han sa. Är det något fel på din bil då? Ja, mamma förstår. Bromsarna fungerar inte riktigt. Nej. Och just då råkar det stå en spårvagn i vägen. Ja, det är farliga saker. De kan nämligen inte bromsa dem heller nu för tiden. Det var i alla fall bromsarnas fel. Ja visst. Det är alltid bromsarnas fel att det står en spårvagn i vägen. Stygga, stygga spårvagnar. Åh ja. Jag minns väl när jag var i Paris sist. Den där direktör Boman, mamma vet. Åh, en bedårande direktör. Ja, en dag när vi kom från Bolognerskogen så mötte vi en sån där jättestor turistbuss, ni vet, i en kurva. Och det var på håret att vi körde ihop. Det var något fel på bromsarna då också. Men direktör Boman klarade av det som tur var. Han kör hem flott förresten. Känner herr Larsson direktör Boman? Nej, jag har inte den äran. Nej, alla kan ju inte ha den äran. Men fortsätt ni Marianne och tala lite mer om Paris. Det smakar alltid lite fågel. De kör förresten hemskt flott i Paris. Vi kör inte sämre här. Nej, åtminstone lika vårdslöst. Förlåt konsten om man tar upp en stilla applåd. Nej men snälla herr Larsson, vi är väl inte på teatern heller? Förlåt fru Blomberg. Herr Larsson säger att du vet alldeles för lite om bilkörningen och Karl-Bertil. Nej men snälla herr Larsson, Karl-Bertil som är så duktig. Han kör alldeles för fort och vårdslöst. Ja, det är en vanlig nybörjarsjuka. Bilmässling kan man kalla det. Jag vet nog hur jag kör. Greve Lagerpil säger att Karl-Bertil är mycket styv. Ja, och han ska väl kunna bedöma den saken som har varit ute för så många bilolyckor. Känner herr Larsson Greve Lagerpil? Nej, jag tror inte vi har träffats. Så? Nej, alla kan ju inte träffa alla här i livet. Tycker herr Larsson om Paris? Ja, nästan lika mycket som om Stockholm. Det var ju roligt det då. Nå, lilla Marianne, hur slutade den där dagen i Paris nu då? Jo, vi körde till Rotonde och där träffade vi banker Grönberg. En bedårande bankir. Han bjöd oss på Folie Bergère och sen citerade vi på Lacopol. Det var ju trevligt att ni inte sov för mycket då. Känner herr Larsson bankir Grönberg? Ja, honom känner jag. Han har sin kära, jag menar, bil hos oss. Ja, så har han det. Ja, men det var ju förtjusande. I och för sig. Hur lång tid tar det att tvätta en bil? Ja, det beror på vilket dike den har legat i. Kolla, Larsson. Jo, bankir Grönberg känner jag mycket väl. Han kom förresten ut i förra veckan. Kom ut? Ja. Det var väl inte så märkligt att han kom ut. Hur ofta kom han inte ut? Jo, men bankin fick inte komma ut förrän han hade bott obemärkt en månad. Polisen tyckte att han hade för lite blod i spriten en kväll när de tog prov. Ja, så ja. Ja, han hade kanske fått ett par droppar för mycket. Det kan väl hända den bästa. Ja, till och med en bedårande människa. Det var väldigt vad ni har fått roligt. Var det någonting att skratta åt? Ja, mamma lilla. Att bankin råkade ut för en olyckshändelse. Det var visst en ko, förresten, som skrämde honom, så han körde i diket. Ja, men fru Blomberg, är det inte lite för gott om olyckshändelser ändå? Var tredje fånge lär ju vara rattfyllerist. Det betyder väl inte så mycket. Folk anser faktiskt inte de där inackorderingarna som något skamligt. Mm, det är just det sorgliga det. Instämmer. Ja, du instämmer så mycket, du sa. Herr Larsson dricker förstås aldrig när ni kör bil. Jo, men inte sprit. Skål. Vi skålar väl allihop. Kom. Säg mamma, kaffet är visst dukat där ute. Jaha. Ja, vi flyttar väl på oss då. Kaffet? Tack. Hej. Har du en post? Vad du ser allvarlig. Ja, jag är inte på humör. Aj, aj, aj då. Men du tycks vara det. Ja, jag känner mig som jag släppat högsta vinsten på teaterlotteri och 3 tolvor i samma vecka. Ja, jag känner inte igen det riktigt. Vet man är kär så blir man som en ny människa. Har du gått och blivit kär? Ja, det känns lite oroligt i solaplexus. Du, är det något som jag känner? Ja, det är lite för tidigt att sätta in i detaljerna. Mm, det är alla tider sjunger. Se, tjusigt. Moderna kurvor och vilka doseringar på dem. Men, vad klämmer skon på dig? Ingenstans.
Försök inte, Gunnar. Mig lurar du inte. Man går inte omkring med det nyligt utan att det är något fel. Nej, kanske det. När en kille sjunger och glad, är han kär. Eller också han gått om kosing. När han ser ut som du gör, då har hon slagit upp. Eller också är han pang. Har hon slagit upp? Är du säker på att det är någon hon? Det är alltid en hon. Nej, hon har inte slagit upp. Då är du utan stålar då. Han var i alla fall där skon klämde. Ja. Kan jag hjälpa dig? Ja, om du vill. Om jag vill. Är vi inte vänner, va? Jo. Ja, du vet att jag har några bagis på sparbanken. Hur mycket behöver du? Ja, en 500. Okej, min son. Ja, tack Loppe, men jag vet inte. Vad är det du inte vet? Kom du ihåg när du var glin? Jagar råttor i 12:an källare och fick 2 år ur svansen. Delar vi inte på svansarna, va? Kom du ihåg våra lipar när vi skulle gå på bio? Och jag bara hade 3 svansar och du 8. Då gav du mig 3 av dina svansar och så sa du så här. Det som är mitt är ditt. Jo, det minns jag ju. Det gäller fortfarande, pysen. Det som är mitt är ditt. Du får låna 500 svansar. Bagis menar jag. Och fler till om du behöver. Ja, tack Loffe, men jag vill inte att du ska röra pengarna. Vad ska jag göra då? Jo, så du, jag har affärer med en bankirfirma. Mm. Och de tar en växel, vad jag kan skaffa ett namn till. Är jag någon namn då? Ja, du har ju fast plats och sen inga betalningsanmärkningar. Får jag se på ritningarna? Ska det här vara bättre då? Ja. Okej. Nu tar vi en tur över slussen. Sen ska vi försöka klättra upp i Jökarsbacken. Det sprack Marianne på första gången hon försökte. Vi kör inte över stadsbud. Det är inte modernt längre. Apropå Marianne. Ni umgås visst inte med syster så mycket. Nej, vi har så olika intressen. Hon trivs bäst med att hänga på barer och vara ute och dansa. Ja, ni trivs bäst på kontoret. Ja, där trivs jag. Ja, men där ska ni väl inte sitta i hela ett liv. Ja, vem vet. En vacker dag så gift ni er. Så är det slut med det. Ska vi köra över Gustavs torg? Nej, vi kilar in mellan Karl XII och Operakällan. Då slipper vi bilkön. Är du säker på att det är någon hon, sa han? Och ni sa? Det är alltid någon hon, sa jag. Men inte trodde jag det var hon. Och inte trodde jag att det var han. Men det var hon och han. Vad tror ni mamma säger om det här då? Hon har väl tänkt sig något annat än en vanlig kontorist. Säkert. Men herr Lundgren har ju egna pengar. Ja, så har han det. Men det ska väl vara en greve i alla fall. Eller någon annan bedårande människa. Nej, vill mamma gifta bort med en amanuäng till pensionsstyrelsen. En kusin till oss. Nej, det låter ingen vidare munter. Nej, han är tråkig också. Är han? Är herr Larsson glad för det? Ja, nej då. Jätteledsen. Vi var och dansade på Valbrösnesafton. Ja. Tänk, han tog fel på dansgolvet och mina fötter. Jag har faktiskt ont i tårna än. Apropå dans, vad tycker ni om palestrol? Vad är det för något? Nya turdansen, alla tider. Den har jag aldrig försökt. Den är så lätt så. Har fröken Blomberg lust att lära sig den? Ger ni danslektioner också? Nej, men jag kan göra ett undantag. Ja, varför inte? Ska vi kila in på Operakällan medan vi ändå är här? Opera? I den här dekorationen? Vad är det för fel på den nu då? Nej, men vi hoppar upp på Skansen istället. Där känner man sig hemma. Nu kurvan mjuk och bra. Den manövern klarar jag. Framåt, stopp och back. Det gick utmärkt. Sen det lilla snedsteget. Det som är så väldigt lätt. Tänk, det tycker jag att jag gör så bra. Bättre kan det säkert gå. Glöm nu inte filen. Skumpar nog en del. På den finns det inget fel. Om det nu är så, gasa bara på. Kom ska du få vara med.
alla tiders dans det är. Ett, två, ett, två, tre, det är fallet från. Många danser har vi sett, på de flesta saker rätt. Med vem då? Ja, vi var några stycken. Skynda dig nu så du inte kommer för sent. Jag tar bensin. Ja. God morgon. God morgon. God morgon. God morgon. Jo, herr Bengtsson, jag skulle hälsa från pappa. Han kommer inte idag. Han skulle resa bort ett slag. Reste han igår? Ja, igår kväll. Och revisorerna som kommer imorgon bitti, jag har suttit uppe med böckerna hela natten. Det går väl lika bra fast inte pappa är här. Ja, men det är ju alltid en hel del som de vill fråga direktören om. Ja, då får herr Bengtsson hänvisa dem till mig. Jaha. Jo, det var ett brev till Harris och Company som det var lite bråttom med. Hade ni trevligt på Operakällan igår? Jo, visst, men hur vet du... Har Marianne sagt något? Nej, vad skulle hon säga? Alltså ja, jag bara tänkte att... Alltså, det är med er hon är ute och festar om varenda kväll. Ja, vi har varit ute en hel del på sista tiden. Mm. På Operakällan och andra så kallade guldkrogar. Ja, Marianne trivs ju bäst på sådana ställen. Men det blir väl ganska dyrbart i längden. Går det ihop med er lön det? Ja, inte precis. Så Marianne lär väl inte betala för sig själv? Nej, det förstås. Jo, herr Lundgren. Jag känner min söta syster, ja. Hon nöjer sig inte med lite, hon. Men ni har ju egna pengar. Jo, men det är ju inte så mycket. Det blir kanske inte så lätt för den som gifter sig med henne. Eller vad tror ni, herr Lundgren? Ja, jag vet inte. Det kan ju tänkas att hon ändrar sig sedan. När sedan? När vi, jag menar, när hon blir gift. Tror ni det? Ja, det tror jag. Ja, var och en blir ju salig på sin tro. Men blir man bortskämd när man är liten, vill man nog gärna bli det när man är stor också. Det tror jag går över. Vi får se, herr Lundgren. Vi får väl se. Jaså, fröken var på Operakällan igår. Hade fröken trevligt? Mycket. Jag var på Skansen och dansade palestrol, ja. Skarpt han. Kan ni dansa palestrol? Jojomensan. Jag lärde förresten bort konsten åt en flicka som fröken känner. På Skansen? Vem träffar ni där som jag känner? Det vill jag inte säga. Vi väntar en annan bekant också dit, men han kom inte. Asså? Ja, en gammal kompis till mig. Gunnar Lundgren, som är på er pappas kontor. Han har visst kommit i dåligt sällskap. Vad menar ni med det? Ja, jag känner ju grabben sedan vi var små. Och han har inte så stora inkomster. Och när man lever över sina tillgångar så brukar det gå åt pipan. Och det vore ju synd. Men när man blir kär så får ju förnuftet sin kos. Är det klart nu? Ja, fröken bråttom. Ja. Ska jag inte andas lite i däcken också? Nej, tack. Okej.
Ja, det tycks vara all right, som vanligt. Mm. Nå, hur har du det med din hustru, Bengtsson? Ja, jag lyckades ordna hemresan till slut, men lätt var det inte. Jag fick tillgripa en nödfallsåtgärd. Så hon kommer hem nu i alla fall? Ja, hon gör det äntligen. När då? Antar hon är hemma i övermorgon. Det var väl en rätt dyrbar historia det där? Ja, inte förslog det med tusenlappen inte. Nej, jag kan tro det. Nå, stämmer kassan, herr Bengtsson? Ja, jag vet inte vad jag ska säga. Du har ju kollat siffrorna. Ja, allting tycks vara all right. Ja, men kassan stämmer inte. Jaså? Ja, men då har nog herr Bengtsson räknat fel för en gångs skull. Ja, det måste du ha gjort. Nej, det har jag inte. Efter vad jag kan se fattas det 2000 i kontanter. Va? 2000? Ja. Nej, det kan inte vara möjligt. Räkna om en gång till för säkerhets skull. Vad glor du på? Du tror aldrig att jag... Jag tror ingenting. Men jag vet att kassan stämde igår kväll och idag fattas det 2000 i kontanter och imorgon kommer revisorerna. Ja, men du har väl kunnat räkna fel? Nej, det har jag inte. Jag har alla verifikationerna här och vet precis på pricken vad som har gått ut och vad som har kommit in. Glor du på? Du tror väl inte att jag... Jag tror ingenting. Men det är faktiskt bara du och jag som har nyckel till kassaskåpet. Ja, det är det. Nå, då så. Förresten är det lunch nu. Jag känner Marianne. Och jag känner att jag lever lite högt. Men Stule, det har jag inte. Det begriper du väl? Nej, men det är du som kommer att bli misstänkt. Jag? Ja, visst. Begriper du inte det? Tänk dig in i situationen. Det fattas 2000 bagare. Och det är bara du och Bengtsson som har haft hand om kassan. Bengtsson kan inte misstänka. Han är gammal och hedlig och har jobbat i firman över 25 år. Men dig, som bara var ett par, tre år, dig kommer de att misstänka. Men varför det? Först och främst är du yngst i firman. Så vet de om det där med Marianne. Ja. Så spelar du herre på Operakällan och Cecil och så vidare. Nå en sen då? Det har du helt enkelt inte råd med. Det går inte ihop med din lön. Det kan vem som helst begripa. Ja, så är det dina växelaffärer. Bengtsson vet redan om dem och gubben kan ju lätt få reda på dem. Sen sitter du där. Vad menar du? Precis vad jag säger. Du blir misstänkt. Om inte pengarna kommer tillbaka så... Men du tror väl inte att jag... Nej, Gunnar. Det känner jag dig allt för väl till. Du, är vi inte gamla kompisar, va? Jo, Loffe. Det är väl det minsta man kan säga. Ryck upp till pisen. Det här ska vi nog ordna. Misstänker du någon då? Nej, det gör jag inte. Men utan pappa är det bara Bengtsson och Gunnar Lundgren som har tillgång till kassan. Och jag kan inte hindra revisorerna. Var är Gunnar? Han har varit på lunch i över 2 timmar nu. Men det är ju ganska vanligt nu för tiden när pappa är borta. Som du vet. Ja, jag har varit ute med Gunnar ganska mycket på sista tiden. Och visst har vi festat. Men jag kan inte tänka mig att det är han. Men jag ska i alla fall tala med honom. Man måste laga så hjärnan blir automobiliserad, förstår ni? Automobiliserad? Ja visst, så alla manövrar går automatiskt. Utan order från huvudkontoret. Jaså? Då först börjar man få en aning om bilkörning. Ja, det här är faktiskt värre än vad jag trodde. Mm. Att ha körkort är inget bevis för att man kan köra bilen. Nej, jag brukar ju säga det till Marianne ibland. Apropå Marianne, har ni talat med henne? Ja, hon ska gifta sig med Gunnar nu. Och så fort mamma blir frisk så ska hon tala med henne. Har pappa ingenting att säga till honom? Jo, på kontoret. Kontor, ja. Hur har ni det där nu då? Ja, Bengtsson och Lundgren går och tittar snett på varann. Mm. Ja, Bengtsson känner jag inte så mycket, men jag tror att han är all right. Men Lundgren känner ni bättre, va? Gunnar, ja. Det vill jag mena det. Vi spelade kula på Maria Körgård när vi var glin. Farsan min var vice värd i 12:an Sankt Paulusgatan och Gunnar bodde i kåken. Ja, så var vi ju kamrater i plugget. Gamla Södra Latin. Fast en annan fick ju sluta i 5:an när det gick galet för farsan. Ja, men hon känner Gunnar och jag varann. Ja, jag vet faktiskt inte vad jag ska tro. När kommer Konsum hem? Imorgon eftermiddag. Vi måste ordna det här. Vi?
Ja visst, för Gunnar och Bengtsson kan ju inte fixa det. Ja, det får de väl ordna upp med pappa. Det är detsamma som att Gunnar får luften. Luften? Ja, sparken. Ja, så sparken? Ja, han har skenet emot sig. Växlar och pyssel med Marianne. Krogliv och hejsan. Hopplöst. Men har han inte tagit pengarna? Nej, det är klart att han inte har. Men hur ska han kunna bevisa det? Det är väl inte svårt om han är oskyldig. Jaså? Kan ni bevisa att ni inte har nypit koset? Försök inte spela Sherlock Holmes nu inte. Jag misstänker alla, sade Asbjörn Kral. Ni läser för mycket detektivromaner. Ni misstänker Gunnar. Jag misstänker ingen. Jo, ni misstänker Gunnar. Nej. Jo. Nej, säger jag. Jo, säger jag. Jag har ingen lust att disputera längre. Gaston. Tänker ni hindra mig? Ja. Det här var en ny sida ni visade mig. Jag har många som ni inte har sett det nu. Jag tror inte jag vill se några fler. Mm. När jag tittar på er riktigt noga nu så ser jag att ni är allt bra lik er syster i alla fall. Det var det fräckaste jag hört. Ni ska slippa höra mer. Ni kan kila. Det kan ni vara lugn för att jag tänker göra. Hälsa amanuensen i pensionsstyrelsen. Och ni kan hälsa flickan på kaféet där borta. Ja, som ni har lagt märke till att hon är förtjust i mig. Ja, kan inte ge henne några bilektioner. Hon får vänta till jag är färdig med er. Är vi inte färdiga med varann? Överhuvudtaget? Inte än. Först ska vi klara upp det här med Gunnar. Det får ni klara själv. Jag kan inte hjälpa er. Nej. Så ska vi hoppas att konsuln misstänker Gunnar och att han får sparken. Så blir det slut mellan honom och Marianne. Och han slipper bli ingift i er familj. Skulle den familjen inte duga åt er? Va? Åt mig? Jag har inte reflekterat på någon släktskap. Det var ju ovanligt förnuftigt. Ja, och nu ska ni också vara förnuftiga och höra på mig ett slag. Vad vill ni? Fröken Blom. Först ska vi sluta gräla. Sen ska ni följa med mig in på kontoret. All right. Varsågod, sitt. Tack. Jag tror det tjuvläses, ja. Jaha, jag undrar vem det är som tjuvläser, ja. Vem är det som läser den här saken? Ja. Man har såna vilda planer på en liten ingenjörsexamen. Mm. Och då sitter ni och läser såna här tjocka lunter. Ja. Och till och med på tyska. Ja, det snacket kan man ganska bra. Våran tyska gubbe i plugget hette Schaffe. Och när jag slutade skolan så blev han så ledsen så jag måste bevisa gubbens lektioner på borgarskolan. Så han blev ganska spränglärd i tyska. Men, nu ska vi inte snacka om det. Säg, varför använder herr Larsson så mycket slang när ni talar? Ja, det fick man lära sig i plugget. Så länge man gick i folkskolan så talade man rikssvenska ganska bra. Den här litteraturen känner väl ni till, va? En sparbanksbok? Mm. Ja, ni har väl hela bokhyllor fulla med hemma hos er? Nej, det tror jag inte. Det är 3712 kronor på den här boken. Imorgon bitte tar jag ut 2000 kronor. Sen är ni så vänliga och lägger dem i kassaskåpet så kassan stämmer. Men inte ett ord om att det är från mig. Varför gör ni så här? För att Gunnar ska få behålla sin plats. Det är en ny sida ni visar mig nu igen. Om ni vänder sidan i boken ska ni se att det inte har varit så lätt att få ihop kapitalet. 5 kronor. 10 kronor. 20 kronor. 5 kronor. Och det här som ni har sparat i så många år, det tänker ni att... Fröken Blommor, för en kamrat offrar man allt utan att resonera. 112 kronor. Mm, det var en tia. En tia? 10 rätt på engelska ligan. Det var en marig vecka, men jag klarade mig på Newcastle. Klarade jag på Newcastle? Ja visst, de tryckte dit Manchester. Åh, vilken match, rena målkalaset. Manchester hade åkt på bronsbanden hela första kvarten. Newcastle hade smutsig bensin och gången var ryckig som på en Fordloppa från 08. Harry kände symptomen, tappade ur och fyllde på nytt, klippte till med längsta påken och kraxade i signalhornet. Wap, wap. Vände på en femöring, gav ledet en snyftning, fick upp blåsen på höger fram och drömde till. Kompressionen var right, ledet visslade i påsen. Vilken match! Manchester isna till.
Smitt klippte till Harris mellan ryggsödet och bakfönstret så kisen satte på reserven, men bakfjädrarna höll. Och just då gnällde domaren i pipen och jag hade 10 rätt på kupongen. Vilken match! Ja, vilken match! Newcastle är laget. Ja, Newcastle är laget. Och Harris är grabben. Ja, Harris är grabben. Ja, om en timme har vi revisorerna här. Ja, vi har det. Då hinner jag uträtta en sak under tiden. Ska du gå ut? Ja. Att inte fröken Blomberg kommit ändå. Hon kanske är nere och möter konsorn och... Förbereder honom, menar du? Just det, ja. Ska du ta kassan medan jag är ute? Nej, tack. Ta oss in den nu. Om Persson skulle komma upp och få betalt för en räkning. Då får han komma tillbaka lite senare. God morgon. God morgon. God morgon. Vänta ett tag, herr Bengtsson. Lägg ner dem här också. 2000 kronor? Ja, då stämmer ju kassan. Men vad är meningen med det här? Fråga inte nu snällt. Gör som jag säger. Ja, men... Ja, ja, ja. Och så, herr Bengtsson, inte ett ord till någon. Skulle det råka bli 2000 för mycket i kassan någon gång, så kan jag ju få igen pengarna. Villkorlig dom, Bengtsson. Välkommen hem. Tack. God morgon, herr Lundgren. God morgon. Välkommen hem, Kossel. Tack så mycket. Var har vi Bengtsson? Ja, han är nere i banken. Alltså. Nå, stämmer kassan? Ja, det gör det väl. Hur fan kan den göra det? Hur den kan stämma? Skämta, pappa? Nej. Jag bara undrar hur kassan kan stämma. Ja, ja men... Skicka in Bengtsson till mig. Så fort han kommer. Ja, Kossel. Räkna ner så kollar vi sedan. Ja. Jaså, kassan stämmer. Ja, varför skulle ni inte göra det? Därför att det fattas 2000. Hur vi... Nej, det gör det visst inte. Hur vet du det? Är du kassör? Nej, men det kan inte fattas någonting. Det brukar det ju aldrig göra. Pappa har ju bara ärligt folk i firman. Det vet jag. Jag är människokännare. Men den där kvällen när jag reste så hade jag inga kontanter. Och där fick jag upp hit på kontoret och lånade 2000 ur kassan. Men glömde i brådskan att lägga ditt kvitto. Hur kan pappa vara så slarvig? Ja, men det har aldrig hänt förut. Ja, men förstår inte pappa mycket trassel sånt här kan ställa till? Det är ju rysligt det här. Trassel? Kassan stämmer ju. Ja, just därför. Vad menar du? Jag menar det att om det fattas 2000 så kan det ju omöjligt stämma. Men det är ju det som är det lustiga. Det ska bli roligt att se hur Bengtsson kan förklara det. Var det annars något särskilt pappa ville? Ja, hur då? Ja, för annars går jag in till mig. Nej, vänta nu till Bengtsson kommer. Det ska bli roligt att se hans min. Det är jag inte så säker på. Men det är jag. Så stannar du.
Hallå? Ja, det är jag. Ja, goddag på dig. Ja, jag kom alldeles nyss. Va? Ja, så. Säger du det? Det var ju intressant. En sån liten markatta. Ja, jag har framtimmer att följa sjutton. Hon försökte alltså att gå bakom ryggen på honom. Jo, det är inte alltid som vi karlar blir lurade. Mig skulle hon ta med tusen aldrig ha lurat. Va? Åh, nej du. Nej, vänsan. Och annars har det inte hänt något märkvärdigt. Ja, vi ses ju förresten. Visslar du? Ja. Ja. Nej, det var väl någon på gatan, pappa. Jag stäng fönstret då, jag vill inte höra sådana där busvisslingar. Va? Hallå? Alltså, nej, det var inte du som var busen. Inte den här gången. Ja, kom in. Kamrén. Va? Det var ingen förskingring. Va? Läs här. Varna Bengtsson, det var pappa som lånade pengar. Nå gudskelov, då var det inte Gunnar som tog dem då. Och inte kamrén heller. Va? Ja. Nej, försök inte kamrén. Det har allt kliat i fingrarna många gånger. Kvicka på in och skäll ut gubben. Nå, vad säger du om det här kontraktet? Mm. Inga dåliga villkor, va? Nej, det måste jag säga. Konsten är bra duktig. Mm. Kom in. God dag, herr Bengtsson. God dag, Konsten. Välkommen åter. Tack. Ja, vi skulle ju haft kassakontroll häromdagen. Men jag var ju bortrest då. Jaha, men jag gick igenom kassan i alla fall, ja. Nå, stämde den? Ja, naturligtvis. Hur tusan kunde den göra det? Ja, det fattades visserligen 2000, men det kan ju inte vara någon annan än Konsun som har tagit dem. Varför just jag? Jo, vi är tre som har nyckel till kassaskåpet. Konsun, Lundgren och jag. Och eftersom Lundgren och jag inte tar några pengar så måste det ju vara Konsun. Pappa är ärligt folk i firman. Jag är väl människokännare. Ja, men nästa gång kanske konsuln är vänlig och lägger ett kvitto i kassan. Jag ska göra det, Bengtsson. Tackar. Bra kar, Bengtsson. Jag tror jag ska överraska honom med en liten löneförhöjning den sista. Ja, det tycker jag du ska göra, pappa lilla. Vad står du och ser på? Jag står och ser på en bra karl. Det är en bra karl det där. Ja. Vad är det med dig? Pappa. Hur känns det när man blir kär? Det känns? Ja. Fråga inte mig om det. Det är så länge sedan så. Ja, men pappa, minns du hur det var när pappa blev kär i mamma? Om jag minns? Det var ett rent helsike. Kändes det inte här, i solar plexus? I solar plexus? Ja, Loffe brukar säga så. Loffe? Ja, min billärare, herr Larsson. Är du Loffe med honom? Nej. Hör du, Eva? Du har väl inte gått och blivit kär i din billärare? Jag är rädd för det. Äsch, prat. Det är våren, flicka lilla. Det tror jag folk bara skyller på. Säg inte det, du. Den har mycket på sitt samvete. Ja. Pappa blir ju kär i mamma en vår, va? Nej. Hur vet du det, förresten? Mamma har skvallrat. Ja. Den där Loffe, är han kär i dig då? Jag vet inte. Han har inte sagt något. Vänta då till han gör det. Ja. Det är ju inte vanligt att kvinnor friar. Nej, gud var det lov. Ja, lilla pappa, jag går väl inte med nu. Eva, vänta ett tag. Du kan gärna åka hem till mamma. Jag är lite orolig för henne. Ja, men inte Marianne hemma då? Marianne, ska det nu vara någonting att lita på? Åk hem du. Ja, som du vill då, pappa lilla.
springer ner till garaget och ber den där Loppe Larsson kommer upp med om en halvtimme. God morgon, Konsen. God morgon, herr Larsson. Stig fram. Tack för sist. Tack själv. Det var jag som hade mest roligt. Varsågod, sitt. Tack. Ja, ska jag sitta här så får jag nog bruta en tidning under mig. Ja, kanske det. Ja, så ni har kollat bort min dotter nu. Förlåt, Konsen har två döttrar. Vilken av dem skulle det vara? Va? Har ni kollat bort båda två? Jag har inte kollat bort någon. Eva då? Jasse, det är frågan om fröken Eva. Ja, vad har ni gjort med henne? Jag har lärt henne köra bil. Ingenting annat? Jo. Jasså? Jag har lärt henne dansa palestroll. Va? Palestroll, det är den nya turdansen. Jasså, en sån där med tummen upp. Tjo, hej, hurra, nu går det riktigt bra. Ja, någonting i den stilen. Ja. Var det allt? Ja, skulle det vara något mer? Ja, jag vet inte, ja. Det är därför jag bett dig komma hit. Ja, jag kan inte stå till tjänst med något mer. Jasså? Nå, har hon lärt sig något? Ja, hon dansar riktigt bra. Ja, jag tänkte nu närmast på billektionerna. Jasså? Jo då, hon har bilsinnet. Hon kommer säkert inte att köra sönder så många bilar som Konsens andra barn. Det var ju en tröst. Ser ni... Jag hade fått för mig att ni hade gått och blivit kär i Eva. Jaså? Ja. Det är därför jag bett er titta upp. Jag förstår. Saken är den, förstår ni, att Eva ska gifta sig med en kusin. Jaha. Amanuensen i pensionsstyrelsen. Ja. Trevlig karl förresten. Ja, han lär dansa bra. Jaså? Ja. Min hustru är mycket förtjust i honom. Jag tycker förresten bra om honom, jag också. Uppriktigt sagt så tycker jag att flickan är alldeles för ung för att gifta sig ännu. Ja, det är ju ingen brådska. Nej, det brukar jag säga också. Förresten behöver jag henne här på kontoret. Ja, jag är färdig med henne. Va? Ja, hon har ju fått körkort och palestrol kan hon. Ja, då kan hon ju det viktigaste. Ja, då kanske vi kan anse det här lilla sammanträdet avslutat då. Naturligtvis. Jag ska inte uppehålla herr Larsson längre. Tack för att ni tittade upp. Ingen orsak, Konsul. Varsågod, herr Larsson. Tack, kapten. Glad midsommar. Och kom inte hem i ambulans. Det ska vi låta bli. Hallå! God dag, konsul Blomberg. Är min bil färdig? Tack, det var bra. Vill ni köra ut den? Och på samma gång hämta medicin på apoteket Storken? Ja, jag har ringt till apoteket, så det är bara att hämta. Men det är lite bråttom. För min fru är ganska dålig. Jaha, det ska jag sköta om. Ja, jag åker om en stund och sätter spiken i botten. Middag! Har inte Carl Bertil kommit ännu? Nej, men han kommer nog snart, mamma lilla. Hur är det med dig? Jag är så orolig för Carl Bertil. Tänk om han har varit ute och festat och så kör bilen. Nej, han har ingen bil. Din är hemma och min på garaget i stan. Larsson ska köra ut den och han tar med sig din medicin. Bara han inte dröjer för länge. Nej då, han ska köra med detsamma. Du, Kurre! Ja? Jag ska bara kila runt ett par hörn, en kille som har blivit utan soppa. Bilen färdig. Fix och klar, herr Blomberg. Det är bara att lägga in ettan. Tack. Hör du, vill Paolo ta en drink? Ja, det är klart att vi gör. Är det förståndigt det, herr Blomberg? Det ska inte ni bry er om. För all del, jag menar bara väl. Men det ska man akta sig för. Tjena, Karin. Vad har du, Loffe? Han kommer strax. Ja, nu är han inte törstig längre, doktorn. Glad midsommar. Tack detsamma. Tack, doktorn.
Tjena Gunnar. Tjena. Har du stängt butiken? Ja, det är ingen vidare liant på midsommarafton. Du ska väl slå igen själv. Rätt på skivan. Och sen när man fri som fågeln och fri från fruntimmer. Precis som jag. Blir det ingen uppvaktning för prinsessan Blomberg en gång? Nej, hon är på landet under midsommar. Hennes mamma är sjuk. Allvarligt? Ja, jag tror det. Marianne verkar nervös. Ja, jag nästan begrep det. Konsul ringde och bad mig köra ut hans bil och hämta medicin i förbifarten. Du Gunnar, har du ingenting särskilt för dig du heller? Fris och så fågeln och så vidare. Då kan du köra min bil hem så slipper jag ta tåget. Du Körre, har du konsul Blombergs bil färdig? Jag ska sticka med den nu. Den hämtar Junior för en stund sedan. Ha? Han hade en snygg bönar med sig. De skulle kila iväg och ta en drink. Jäklar att jag inte sa ett ord till dig. Vad har nykter förresten? Inte så det störde. Har han verkligen fått körkort? Ja, men det är så färskt att han inte hunnit torka än. Jo, det här var trevligt. Marianne ringde för en stund sedan och frågade efter grabben. Mamman är orolig för honom. Ja, det undrar jag inte på. Ja, jag måste i alla fall fara ut med medicin med detsamma. Följer du med? Ja, visst. Klara av allting och stäng ordentligt. Mors, Körre. Mors. God jul. Detsamma, detsamma. Och kom inte hem i ambulans. Aj, aj då. Det inte blir neråt sen. Ner i dikerna. Når har du med Marianne nu? Bara bra. Kan du tänka dig, hon trodde faktiskt att det var jag som hade tagit pengarna. Det var alldeles betvivlat. Vi får se en tankställare då. Ja. Hon kanske rent av begrep att inte du har råd att spela herre på lyxrestaurangerna. Det gjorde hon. Och nu är det slut med krogrännande. Så har hon väl inget intresse av dig längre? Jo, mensan. Hon har ändrat sig, förstår du. Vi ska gifta oss så småningom. Men så länge mamman är sjuk så kan hon ju inte tala om det i familjen. Nej, nej. Titta, midsommarstädningen har börjat redan på landsvägarna. Nej, så är det stadspolisen ut och fiskar i grundigt vatten. Vi ska se att de snart får napp. Vad jäkla vrålar då? Vart då? Du, var ju Blomberg kära? Och grabben hade en jänta med sig. Nej, nu håller jag med bakhjulet på honom. Nej, killen där framme måste vi om. Ska du inte vänta på svarsignal? Det får man så sällan. Lördagspolisen har svårt att maka på sig. Hjärtat åkte upp i halsen på mig. Ja, ta sväl ner igen då. Han kör friskt, pysen. Ja, han är inte bara under 120 på en bra stund nu. Nej, han har spikat fast metan där, sådär. Nej, nu lägger vi väl i en gaspedal till vi också. Tänk om vi hade mött någon själva undergången. Inte. Det känner jag på mig. Såg du grabben kör igenom här? Ja, det är rent brottsligt. Alltså, där kör såna där så kallade bilister. Det blir lustigt att se hur det här går. Ja, något roligt ska vi väl ha i midsommar. Jag tror trafikpolisen är ute och luftar på sig. Det är det de äter. Ja, det ser inte bättre ut. Kör lite för fort här vid vägarbetet. Det är väl det som retar dem. Ska vi inte stanna då? Det gäller sig heller. Jag vill inte ha midsommar förstörd. Vi kör ifrån dem. Efter det här ska du se att körkortsstatistiken sjunker. Fem promille, va? Det kan man säga. De har redan dragit in över 1000 körkort i år. Men det tycks inte hjälpa. I den här villan bor vi. Men jag vill inte stanna, för då får polisen tag i mig.
till i Norringen att de fäller ner järnvägsbommarna vid Årsbacka. All right. Skulle du inte in i villan med medicinen? Vi måste klara grabben först, begriper du väl. Åker han fast med polisen så får morsan hans en chock. Och då hjälper ingen medicin. Det är konsul. Ja. Det är en man från statspolisen här. Från statspolisen? Ja. Ja, be honom komma in. Konstapel Eriksson. Goda. Goda. Kan jag få låna en telefon? Ja, varsågod. Apparaten är där. Tack för det. Ja, får jag Årsbacka? Tack. Ja, vi är ute efter en fartåre, konsul. Jo, de kör friskt på vägarna här. Får jag järnvägen? Tack. Här är statspolisen. Kan ni fälla ner bommarna och stoppa en bil åt oss? En stor blå kupé. A26662. Tack. Tack, konsuln. Jag hoppas vi får tag i honom. Det hoppas jag också. Han bör näpsas. Är det Karl-Bertil som har bilen? Nej, gudskelov. Ja, men vad kan han vara, pappa? Mamma har frågat efter honom gång på gång. Jag vet inte. Ja, men vem är det som har bilen då? Loffe. Din utmärkta bil- och danslärare. Loffe. 130 km i timmen. Inte illa. Klipper han i tre nu så är det inte mycket att ta med sig hem sen. Han fäser bra. Jaha, killen har ställt sig på gasen. Jag tror att han kan klara allting med ratten. Kryp ner! Karl-Bertil, stanna hörru. Inte förrän jag tar rapport på polisen. Jag ber dig. Irritera mig inte. Hörru, där har du graven inne i lövskogen. Sa jag. Hoppa in i min bil och kör hem till morsan, kvick som ögat. Jag kör hem i vagn själv. Jag snackar inte snuten efter det. Kom nu. Ta hand om jäntan nu. Så, kom här. Kör ner och vänd där nere. Ja. Alltså, ni har lugnat er nu? Ja, jag har lugnat mig nu. Ja, ni ska nog inte köra mer idag inte. Alltså, hur ska det bli nu då? Det blir nog att fira midsommar hos oss det. Blir det blodprov också? Ja då, mycket mer än det. Men vart tog jäntan vägen? Ja, men tusan tog hon vägen ju. Ja. Hon tog tåget. Nu säger ni vad vi har kommit överens om. För att inte oroa er mamma. Men så fort hon blir bra så är ni så god och berättar alltsammans så inte Loffe åker fast. Ja, det lovar jag. Tack för hjälpen. Adjö, Greta. Adjö. Var har du varit så länge? I stan. Där du vet att mamma är sjuk. Skynda dig upp till henne med detsamma nu. Hallå? Ja, det är jag. Ja, det är riktigt. Han skulle köra ut bilen hit. Ja, bilen är sönderkörd, men vi kan möjligen köra upp den till villan. Men sen får nog konsten ta bärgningsbil. Ja, det är lite otrevligt med boxering så här på midsommarafton. Ja, ja, kan ta med oss direkt till station. Ja, det är klart att sådana där ska klämmas åt. Jag har gått undan på vägarna under helgen. 22 stycken som har lämnat Jämmerdalen. Det är två mer än i pingstas. Då var det bara 20 som kilar vidare. Det hade varit två till om du inte hade stoppat Blombergs grabb. Så här har hon klämt in mig, så. Garagevakt i midsommarstämning. Sönderkörda järnvägsbommar och överkörda höns i hans spår. Ett under att ingen människa blev skadad. Det blir nog en månad, ska du se. Ja, det är det värt. Har inte chefen sagt något? Nej, men det kommer nog. Du, Loffe. Det kommer nu. Ja. Morgon. Morgon. Morgon.
Larsson har haft en trevlig midsommar, förstår jag. Ja, det står ju i tidningen. Ja, konsul Blomberg ringde för säkerhets skull. Larsson kan ta bärgningsbilen och fara ut till villan och hämta in konsuls bil. Men det är det sista ni gör i min firma. Lindberg följer med. Det är bäst att du kör. Tjena Loffe. Tjena. Då gick hos polisen till de blodprov. Ja visst, men det trillar de ju dit på direkt. Ja, körkortet blir man nog av med i alla fall. Så kanske man får en månad. Men det har man ju tid med nu när man har fått luften. Prata strunt. Det klarar ju Blomberg upp, det förstår du väl. Ja. Jag talar med Marianne nyss. Hur är det med mamman? Mycket bättre. Så nu har nog grabben bekänt. Ja, ja, det ordnar sig väl. Tjena, nu kilar vi. Ja, kör i vind då. Hallå där. Vad är det? Konsul vill tala med Larsson när det kör. Ja, jag vill tala med konsul också så det passar precis det. Du Loppe, vad tror du han vill? Skälla ut mig förstås. Jag tror han kommer att be dig bli måg i huset. Tror du jag tänker bärga flickan också? Du, glöm inte bort att snacka belivet. Gamle vän. Goddag. Konsul ville tala med mig. Ja, och jag trodde ni hade någonting att säga mig också. Nej, vad skulle det vara? Jag trodde att ni åtminstone hade vett att be om ursäkt. Visst inte upp dig. Man kan inte begära för mycket av såna där människor. Nej, åtminstone inte att de ska be om ursäkt när de inte har någonting att be om ursäkt för. Jaså, inte det. Jag talade om för er att min fru var mycket sjuk på midsommarafton. Och bad er komma hit med medicin så fort ni kunde. Istället super ni er full och kör fullständigt ansvarslöst. Gör en motorman så. Och ni som klandrade mina syskon för deras sätt att köra bil. Har ni kvar den där boken, hur man lär sig att köra bil? Ja, herr Larsson. Att ni inte skäms. Jo, det gör jag. Och eran sons vägnar. Den ärade lunchgästen då förstås. En bedårande lunchgäst. Lugna dig, mamma lilla. Du får inte bli upprörd. Skicka en räkning på vad jag är skyldig. Så vi är färdiga med er sen. Tack. Men jag är inte färdig med familjen ännu. Vad menar ni? Jo, jag har en del att säga. Men det ska ske en närvaro av unga herr Blomberg. Vad vill ni ha honom? Jag vill att han ska berätta vad han hade för sig midsommarafton. Är du där ute, Carl Bertil? Ja, pappa. Kom hit ut ett slag. Goddag. Tack för sist. Ni har inte berättat för er familj vad som hände på midsommarafton. Jag har inget att berätta. Jag skulle kunna säga någonting nu. Men jag håller mig för god till det. God middag. Det finns ett uttryck som lyder richesse oblige. Det betyder rikedom förpliktar. Det är tydligen olika åsikter om den saken. Det var det oförskämdaste! Nej, pappa. Larsson har rätt. Det var jag som körde bilen midsommarafton. Va? Larsson såg att polisen var efter mig och tog på sig skulden och klarade mig för att inte mamma skulle få en chock. Är det här verkligen sant? Ja. Och det hade nog blivit ett annat blodprov på mig än på honom. Att du kan bära dig så lymmelaktigt åt, Carl Bertil. Fy tusan! Ja, Carl Bertil. Fy tusan. Loppe! Loppe! Var det något? Varför talar ni inte om alltihopa förut? Jag ville ge grabben en chans att visa sig renhårig. Han tog den, Loppe. Han bekände alldeles nu. Gjorde han det? Ja, det var ju inte för mycket begärt förstås. Ni har givit mig en lektion igen. Den behöver ni inte betala. Ja, men det vill jag. Förlåt mig att jag någonsin tänkte något om det. Okej, älskling. Den här grenen av familjen Larsson har aldrig varit långsint. Det är otroligt att somliga människor har lätt att glömma.
Grevinnan och spårvägar, direkt! Fria hon till honom på plattformen? Nej, i en bil. Följ jag med, nu får Nej, Eva lilla. Du ska inte följa med nu. Det är så många som vill snacka. Tala med dig innan dess. Men du ska följa med mig. Men jag ber dig komma på allvar, Eva. Ja, det ska jag, Lotte. När du vill och hur du vill.